på er, idag ska jag visa er hur man gör en supergod hasselnötstårta med nougatmos. Idag ska jag tipsa er om ett supergott bakverk som du kan använda för att fira din pappa eller någon annan pappa i ditt liv med, eller om du helt enkelt bara vill äta ett riktigt gott bakverk. Och den här videon, den är i stolt samarbete med mina vänner på Anton Berg som har en massa godsaker som inte bara är väldigt goda att äta som de är utan också att baka med. Och hjälten i den här kakan, det är deras marsipanbröd med nougat. Det här är inte som deras vanliga marsipanbröd utan det här är ett marsipanbröd extra allt med en nougatgömma i mitten och choklad runt om. Och det här, det kommer jag ha både i min mos men också som topping för att den är väldigt vacker att skära upp. Och det jag börjar med, det är själva nougatmosen. Och det som man behöver för att göra den här goda nougatmosen är Anton Bergs marsipanbröd med nougat, Anton Bergs mörka choklad, 66% kakaohalt och vispgrädde. Och allt man behöver göra är att ta ner det här i en kastrull i mindre bitar och försiktigt smälta ihop det på låg värme under omrörning. Under tiden som moussen förbereds bakom mig så tänkte jag passa på att rosta nötterna till kakan. Jag rostar dem i mitten av ugnen på 175 grader över- och undervärme i ungefär 10 minuter när skalet på hasselnötterna börjat lossna. För sen när de har svalnat så ska vi mixa dem till ett fint mjöl så att de ger en riktigt god och nötig smak och textur till kakan. Sådär, nu har den mesta marsipanen, nougaten och choklad. Och nu ska den ner i en bunke när den ska få svalna i kylskåpet. Några bitar av marsipan har inte riktigt smält. Så då kommer jag köra det här genom en sil och trycka igenom dem. Sen om det blir några bitar gör inte det någonting. För sen när vi vispar upp moussen så kommer allting att bli härligt fluffigt tillsammans. Det lättaste sättet att göra sig av med skalen, det är att gnugga hasselnötterna i en ren kökshandduk medan de fortfarande är varma. Då brukar jag bara vika över kanterna så här, dra till lite grann och sen bara gnugga mot handen och gnugga nötterna mot varandra. Sen kommer vi ta nötterna utan skal och hälla ner dem i en matberedare och mixa till ett nötigt mjöl. Utöver hasselnötterna så är det man behöver till kakan smör, vetemjöl, strösocker, äggvitor, vaniljsocker, bakpulver och salt. Och det jag gör nu är att smälta smöret på medelvärme i en kastrull och sen ska vi blanda ihop allting i bunken. Den här kakan är väldigt enkel att göra. Det vi ska göra nu är att ta ner de mixade hasselnötterna tillsammans med det smälta smöret och resten av ingredienserna till kakan förutom äggvitorna. Det är först när resten av ingredienserna har blivit en jämn smet som vi ska ha ner äggvitorna en i taget under konstant omrörning.
Nu är det dags för kakan att gräddas i ugnen och jag gräddar den i mitten av ugnen på 175 grader över- och undervärme i ungefär 10-15 minuter eller tills den är helt genomgräddad. Nu är det dags för den sista delen i den här kakan, nämligen apelsinkörden som kommer att bryta av all härlig choklad och nötig smak med hjälp av syrlig och fruktig apelsin. Till min hjälp har jag äggulorna som blev kvar från när vi gjorde själva botten. Utöver äggulorna från kakan så kommer jag att ha i en äggula till, två hela ägg, strösocker, smör och apelsin, både skal och saft för extra mycket apelsinsmak. Och det jag kommer göra är att ta ner alla ingredienser förutom smöret ner i den här värmetåliga bunken, röra om över ett vattenbad tills curden tjocknar och sen har vi ner smöret både för glans men också för extra smak. Botten är färdiggräddad och min lemon curd ska få stå i kylskåpet för att tjockna och svalna ordentligt. Och när allt det här har svalnat, både curden, botten och moussen, då ska vi sätta ihop hela härligheten. Nu är det dags att sätta ihop den här härliga hasselnötskakan. Jag ska börja med att vispa upp min mos för den har stelnat och genom att vispa upp den så blir den härligt fluffig och spritsbar. Sen ska vi ha den på kakan tillsammans med apelsinkörden och sen ska vi garnera med en massa fina grejer, bland annat Anton Bergs marsipanbröd med nougat. Kolla hur fin den blev! En riktigt god hasselnötskaka med fluffig nougatmos och söt syrlig apelsinkörd toppad med Anton Bergs marsipanbröd med nougat. En riktigt god kaka som du hittar receptet på under den här videon. Glöm inte heller att gilla och kommentera den här videon så blir jag superglad och tacksam. Och prenumerera så missar du inga kommande videos. Ha det så jättebra! Hejdå!